med resten av ullarna här. Får vi gå ner och ta ett par ord med dem. Det är Martin då. Ja. Och det är Syrans kille. Kar. Ja. Hej Martin. Hej. Är du taggad? Jättetaggad. Det här blir skitkul. Ja, det blir fint. Ja. Första dagen på nya jobbet. Ja, det känns bra. Det gör det va? Ja. Vad duktig du är. Tack. Så här isoleras det för fullt då. Det ser jättebra ut hörni. Så att vi kör färdigt hela den där långsidan som ni håller på med. Och sen så plastar vi igen det där. Där har det varit äntligen isolerat på ytterväggarna och nu är det dags för den fantastiska plasten. Det menar jag väldigt viktigt. Att man tejpar alla skarvar och allting där. För nu för tiden bygger vi täta hus. Och då är det viktigt att, som sagt, kondensen som kanske skulle kunna bli i framtiden, att den då kan rinna rätt. Så här har man ju förberett med lite plast när vi satt upp hjälplaget. Så det är ju, som sagt, det är viktigt att vi får under den här plasten då. Så att om det ska bli kondens, att det kan rinna här och vidare ut på andra, så att det blir på rätt sida väggen, fukten kommer. Så det håller vi på med nu. Det blir ju alldeles lysande. Ja, så där ligger du och tejpar, Emma. Ja, skitkul. Ja, men det här var väl bättre än isolering? Nej, isolering var nog bättre. Var det? Jag åkte knäna. Aha, inga knäskydd i de där? Nej. Gör de för brallor, de där Revolution Race? De är snygga. Ja, fast de, är de så bra nu då, i efterhand? Ja. Ja. Ja, nu tror ju hon att hon är snart är färdig, eftersom det bara är den sidan. Men då ska jag snart förklara för henne att här borta då ska vi plasta. Och då ska vi ju skära upp stick för hela bjälklaget. Sen ska det tejpas runt varje bjälklag då. Så runt varje regel här, det blir det ju tejp då. Hörde du det, Emma? Ja. Den positiva nyheten. Jag vill inte höra det. Du vill inte höra det? Nej. Nej, vi får se hur långt vi hinner. Ja, men det är väl bäst att jag lägger ner kameran och tar och hjälper till lite då. Annars blir det väl dyrt bra med in den här, tror jag. Jajamän. Nästa gång, vet du vad vi ska göra då, Emma? Nej. Tejpa mer. Vart då? Ja, det är ju alla överföringar mellan plasten, om man säger. Så att, men då... Ja, men då vet man ju inte. Då kanske inte ni är här. Bra jobbat. Det har gått lite bra faktiskt. Vad är det? Du är med, Tobbe. Sitter och vilar i vanlig ordning. Som vanligt. Vad skulle du göra imorgon, Tobbe? Inte vara här. Är du säker? Ja. 100. Så långt härifrån som möjligt. Okej. Men vad, vill inte du riva imorgon? Nej. Får hitta en annan kandidat. Tyvärr kunde ju inte Martin imorgon, han har ju tvättstugan imorgon. Ja. En ny dag med nya möjligheter. Och idag får jag ju kanonhjälp. Betalt Tobbe då. Ska vi ju pilla med ventilationer. Det här är ett område som jag absolut inte kan någonting om. Ska du ha en morsa? Hej då, Tobbe. Hallå. Jaha, så fin hjälp. Av en riktig kunnig ventilationare. Du, om jag ska vara helt ärlig så är det faktiskt den duktigaste ventilationaren jag känner. Det är så? Ja, jag känner ingen annan. Nej, då är det inte så jävla svårt. Nej, jag känner ett gäng, men det här är faktiskt den duktigaste ventilationaren jag känner. Och vi ska då börja och dra venten som ska gå i taket då. Till och från luftsystem. Även kallat, säger man FTX eller? Ja, det kan det kallas.
Det ska tydligen vara det bästa på marknaden nu i dagens läge här. Ja, vi sitter i ventilation så du kan få lite luft in. Ja. Ja, det är huvudsaken. Ja. Idag har vi öst bort all jävla lera och sen strött på lite 032. Och nu kan man ju faktiskt utan att vända och man kan köra utan att fastna. Det är jävligt idiotiskt att man inte har gjort det tidigare för att man ska hålla på och klapsa omkring äggen. Att imorgon då ska jag köra hit panelen för det är snart dags för då. Det är jäkligt vettigt, det blir riktigt bra. En jävuls skillnad. Det är inte dumt. Jag sätter mig så nära jag kan för det är så förbannat blösigt idag. Det är lite hoppigt fram och tillbaka men det blir ju så. Man går på något nytt moment och så vidare och så vidare. Jag har varit och hämtat lite panel så där ska vi ta och ställa av. Tänkte man väl här kanske så man kommer åt det. Till OS-delen av huset. Ja, det är några små glesbitar som ska dit runt om. Och sen så är det något som, jag vet inte egentligen vad det heter men mus. Stopp. Den där lilla plåtwensan som ni ser där nere. Det är för att ska ha luftat men sen att musen inte ska kunna komma in. Så att vi börjar med att slänga det där i alla fall. Musband heter det då? Bara klippa av en bit. Måtta. Och sen spika dit. Sen kan vi inte mössorna krypa upp här. Så det är vad man måste göra nu då. Gör det, Jocke? Spejten på ner. Är det kul? Ja, jätteroligt. Ja. Jävligt bra. Jävla snorkul. Vill inte kosta på en ordentlig spejkpistol. Jag har ju det, men jag vill ju inte ha spejkmärken. Det borde finnas en smidigare lösning på någon annan spejkpistol. Nej, fast det är panelnos på den där. Nu är vi seriösa när vi kör åt oss själva här. Åt dig, ja. Ja, vi har knackat på ditt hus med. Abba, ta en brällapp. Det blir märken, det är därför du sitter så där. För att den ska bli märken. Så ja. Bra där. Sen fortsätter vi och gör exakt samma sak. Om igen. Det blir bra. Du håller på att lära mig här hur man isolera lite rör då. I mitt nästa liv kanske jag kan tänka mig att bli ventilationare. Det är så? Ja, det är inget jag har tänkt tanken på förut, men
Ni verkar ha ett rätt bra. Du ser att du är jättelätt. Nej, jag ser inte att det är jättelätt, men det ser ju rätt roligt ut förutom det där att arbeta ovanför axlarna och hela den biten. Och behöva gå till jobbet och ja. Ja, men så. Ja, jag menar.